Nej, vad ska jag säga? Okej, vi står här utanför tåget nästan och ska snart kolla på dem. Och vi, alltså Kalamazoo och de här berömda banden som finns här i Borås. Och jag ser att det kommer någon där som ska kolla på dem. Så jag tänkte jag ska intervjua honom. Hej Johan! Tjena! Hej! Vad har du för förväntningar inför kvällen? Jag vet inte, jag är bara för att plåta. Plåta? Men vad tycker du om banden? Ja, vad jag har hört om hittills tycker jag är riktigt bra. Bra! Och här står en till. Som... Ja, vi tar han. Hej! Ja, hej. Hej. Vad tycker du om de här banden som ska spela? Har du hört dem innan? Ja, jag har hört dem innan. De är skitbra tycker jag. Det är bra. Mm. Okej. Vi går nu. Snöar ute idag, det är bra. Vinter. Hä? Jag ska babbla på. Jag babblar. Det finns inte så mycket att säga, men jag har hört de här banden innan också. De är riktigt suveräna tycker jag. Men nu är det så att det är ett nytt band också. Som har förändrats lite. Ska vi se om det är till det bättre eller till det inte bättre. Okej, nu har vi kommit fram. Klockan är 10 och vi börjar, de ska snart börja spela. Så vi går in här med alla andra. Vad det här gör de då? Och detta är trummisen i bandet Kalamazoo. Yes, och de är riktigt prima, för de har ju världens bästa trummis tycker jag. Och vad har du för förväntningar i förkväll? Ja, jag hoppas att det blir roligt. Kim, hej! Ja, men var lite seriös nu, detta är er dokumentär förstår du. Ja, jag hoppas, jag förväntar mig inte så mycket, det är en jätteviktig spelning och så. Nej, men det är klart. Men jag hoppas det blir kul i alla fall. Ja, kul är det alltid. Okej. Okay. Det var seriöst dokumentär. Okej, okay, nu går vi här. Hagge. Hallå. De är inte. Hej. Hej. Hur känns det att vara den nya sångaren i bandet? Ja, det är gott men jävligt nervöst. Nervöst. Mm. Du har inte försökt ta något lugnande eller så? Jo. Nej, det är inte bra att börja i sin karriär så här. Jag har tagit ett ecstasy. Oj oj oj. Det går vilt till på... Jag måste iväg och stämma min gitarr. Okej, okay, han var tvungen att gå iväg, så... Hej! Hej! Vad har du för förväntningar inför kvällen? Nej, jag är typ en gräshopp och sånt. Jag tror på det alltså. Ja, det gör jag med, så det är bra. Så att jag tror... Jag kommer nog bo där. Det tror jag. I framtiden då alltså, måste jag säga. Mm. Som vanligt i framtiden? Som vanligt, ja. Mm. Jo, men det håller med. Eller, ja, delvis i alla fall. Okej, det är bra. Intervjua mig. Gus. Hej. Vad tycker du om de här banden egentligen? Nej, jag vet inte. Du vet inte? Nej, inte än. Så du har inte tagit på dig den här fina jackan inför kvällen då? Nej. Inte? Nej. Inte? Nej, min nya stil. Din nya stil. Mm. De passar dig faktiskt. Snyggt. Tack. Kram. Okej. Okay. Och vem har vi här om inte en Kent lookalike? Ja visst, det känns bra faktiskt. Det är coolt. Mm. Tack. Hur känns det att kolla på sitt gamla band? Jo, det ska bli väldigt intressant här nu. Det tycker jag med. Men vad har vi här om inte en Jontas? Ja, hejsan. Yeah. Tja. Ja, det går bra. Ja, det...
Men säg något kul då. Troll. Okej, om vi säger så här. Tycker ni två att 909 är mycket högre upp än vad Kalamazoo är till exempel? Ja, vi är högst. Vad ska man säga? Säg ja. Om vi är i himlen då, va, så är de i helvetet. Om vi säger så. Det var väldigt bra tycker jag. Goodie goodie. Okej. Okay. Nu vet jag inte mer vad jag ska säga. Så vi kollar på de här low life banden.